شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም ሰላም ጸጋናይ ክርስቶስ ምስክልኩም ይሁን Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. أنحكم صلاح الدين بصحوكم سيمينا متينا زلنا نزبلت سمعلت زخون زبلت سقال بالبرنامج. Det är Broder Saladin med Broder Sam. Det här är det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. Okej, låt mig kaffa då all bخمي أمرنا يخبأ det. Och dagens ord det är hur smörs vårt sinne. مصحف كزارب كله مزمور رايت إسران سلستان حمشته. I Psaltaren 23 vers 5. نسخة أبكرني قد صلاتي ما أدت تسرع علي نرأسي بزيتي تلخيو تسوى ينجر ببعلو إلو. Det står, du dukar för mig ett bord i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare flöda över. ريخم نرأسي بزيتي تلخيو مسملس دحريق أتسيلو زولو غنتا إدبل تسوى مليئو ينجر ببعلو إدبل. Och det står så här, du smörjer mitt huvud med olja och sen direkt efter står det och låter min bägare flöda över. انت دا ازتقبأ أأمره لك خوينو. Så om du har en smord sinne. انت دا ازتقبأ أأمره لك خوينو. Så om du har ett smort sinne. زنجر ببا هيوت كهلوك قديت أيوه. Det är ett måste att du har ett liv som bara flödar över. زتقبأ أأمره. Ett smort sinne. زتبارخ أأمره. Ett välsignat sinne. بلوت هيوت كهلوك كيكبر. Det gör att du får ett välsignat liv. أأمره وانا نكريو. Vårt sinne är en viktig punkt. أأمره أوتيستانا هيوتي. Vårt sinne är ratten till våra liv. أأمره إن هيوتنا دزورا. Det är vårt sinne som styr vårt liv. أأمره من تدأ أتعيو. Om ert sinne har hälsa. أأمره من تدأ أتقبيو. Om ert sinne är smord. زقرم عينت هيوت كبكم. Då kommer ni få ett förundrande liv. مصحف قدوس سالسا يوحنس معرف حدا تقصخلته. I 3 Johannesbrevet kapitel 1 vers 2. أنت فقر كمتي نفسك زتعيت كل دحان كتهلون كتعن مني لك النخيلو. Det står, älskade broder, jag hoppas att det går väl för dig på alla sätt och att du är frisk liksom det är väl med din själ. Wow, نفسك كتعزولو زولو سلا أمره يدزارب زول. Han säger att din själ ska må bra. Han pratar om hans sinne. إذا خطعت بالدلا قال كبل تصق مالوتي. Och där det står att det ska vara väl med dig, det är att vara framgångsrik, att det ska vara blomstrande. مبلصقنا ينبسي إلو كل انتنانا أبلصقنا زنبرو. Det är när själen och sinne är blomstrande, det är det som visar framåt senare i våra liv. متعينا نفسنا يبخلو دحان كهلونا زقبرنا. Och när vårt sinne mår väl, det är då hela vi mår väl. زتقبأ أمره. Ett smort sinne. نايسب زي كونس ناي كريستوس حساب كم تعزيز قبرك. Det gör att du har Kristi tankesätt, inte människors sätt. سب زريئو زي كونس أملاخ زريئو كترئي قبرك. Det gör att du slutar börja se hur människor ser utan hur Gud ser på saker. زتقبأ أمره. Ett smort sinne. أبهيوت. I våra liv. تسقى إجزابير أزيخ بس حلقة يقبرك. Det gör att Guds nåd börjar öka i ditt liv. أمرنا أنت أتباريخو. Om vårt sinne är välsignat. أمرنا أنت أتقبئو. Om vårt sinne börjar bli smord. أمناي كبر عالمين النبر. Då börjar vi leva ett liv i härlighet. جن بخمي عينت من قدي أمرنا بأملاخي كبا. Men på vilket sätt kan våra sinnen bli smorda? بمستن تنقالو. Genom att meditera på Guds ord. نتقال ليتن معلتن تدا تستنتنو قنكا. Om du mediterar på Guds ord dag och natt. نتقال جيزي خوصلا وشتغات قد فون تدا قنكا. Om du ger dig själv utrymme och tid att låta ordet finnas i dig. نتقال نايك بقات قاليو. Och ordet är smordord. نأمرونا خبار خويو. Det gör att det välsignar vårt sinne. برهان كلا قليو. Det börjar ge ljus till vårt sinne. نأمرونا خمرويو. Det börjar göra att vårt sinne blir upplyst. زتقبا أمرو. Och ett smort sinne. مستو علم تببنا يمنفس قدس زلو أمرويو. Det är ett sinne som har förståelse och kunskap från den heliga ande. سلازي كاك أنو زمت أمرويو. Så det är ett sinne som kommer från ordet. أمرونا كاك على أملاخ زوات حساب كوكوت أطورن تجميرو. Och om våra sinnen börjar bli styrda av ord som kommer från Guds ord. نقال أملاخ كنستنتن جيزين توسينا. Om vi börjar ta tid att spendera och meditera på Guds ord. شعوب بناي سب زي كونس بناي كريستوس أمرهم نبرينا. Då börjar vi leva med Kristi sinne och inte människosinne. قدامي كورنثوس كلتا كاب 15 زلهم زلهم. I första Korinthierbrevet kapitel 2 vers 15 till vers 16. نእግዚአብሔር ክመረይሉ ሓሳቡ ዝፈለጠኸ እንታዋዩ ንሕና ግና ሓሳብ ክርስቶስ ኣሎና እምበኣር ስት መንፈሳውን ሁሉ ምርምር ንሱ ግና ብሓደ እኳ ኣይምርመርን እዩ
Det står, den andliga människan däremot kan bedöma allt, men själv kan hon inte bedömas av någon. För vem har lärt känna Herrens sinne? Vem kan undervisa honom? Men vi har Kristi sinne. إذا حسب كريستوس علنا تبلدلا ناي كريستوس أمره لنا يدبلدلا. Där det står att vi har Kristi sinne, det är det vi pratar om, att ha sinne som är av Kristus. زتقبل أمره ناي كريستوس أمره. Ett smort sinne, det är att ha Kristi sinne. هاليلويا. خمزيلكم أوجو أمره يقوم إيمان. Så proklamera med mig idag, mitt sinne är smord. نتوهن قدوسن حسب تراحيز قبل. Det är endast rent och helgat sinne ord som den tar emot. ناي كريستوس أمره ألني. Jag har Kristi sinne. أب ناي كريستوس مخري إزنبر. Och jag lever i råd som kommer från Kristus. ناي كريستوس أمره ألني. Säg, proklamera, jag har Kristi sinne. بناي كريستوس هيوت إزنبر. Jag lever med Kristi liv. ناي كريستوس أمره ألني. Jag har Kristi sinne. زبلت هيوت إزنبر. Och jag lever det bästa livet. نسخم ناي كريستوس أمره لكم. Ni har Kristi sinne. Shalom. Guds frid.